Hej och välkomna. Johan Olsson heter jag. Den här kursen eller genomgången handlar om 3D-printing. Om ni tycker att jag tittar lite åt sidorna och så beror det på att jag har presentationen på olika skärmar och kommer att jobba lite med olika skärmar också som ni kommer att se. Så att ni får ursäkta att jag inte tittar rakt mot er hela tiden. Vill ni avbryta går det alldeles utmärkt. Jag vill också informera om att vi spelar in den här sändningen så att är det så att ni inte vill synas så får ni radera ert namn och så i den här lilla rutan ni har. Annars kommer frågor och bilder och så att komma med. Vi riktar in oss från helt nybörjare så att är det så att ni har jobbat med det här tidigare så kommer det här bli väldigt mycket repetition. Då får ni istället vara med och hjälpa till och komma med glada tillrop och information om saker som ni tycker att vi har missat. Jag hade hoppats på en liten grupp och det blev precis det vi blev. Vi räknade med att vi skulle vara max 15 och vi är väl ett 10-tal. Så att förhoppningsvis så kan ni då gå in och bryta om ni har några frågor och så. Det är bara att hojta till eller att ni skriver i chatten. Jag försöker ha chatten öppen hela tiden så att den går att se. Men ni får gärna ställa frågor. Och gärna avbryta om det är så att ni tycker att det är någonting som är oklart. Det jag tänkte vi skulle gå igenom är idag en kort presentation då naturligtvis. Och sen lite grann om 3D-printing. Vad är en 3D-printer och hur fungerar den? Lite historik, bara väldigt kort. Sen framförallt vilka möjligheter och vilka svårigheter det finns med att syssla med 3D-printing. Ska jämföra lite med CNC också, för det är många av er som kanske har stött på det ordet också. Terminologi, lite vad man behöver känna till för korta fraser för att förstå vad de här som säljer och jobbar med detta egentligen menar. Sen hur processen, och det här det börjar bli intressant kanske för de allra flesta. Hur går vi från en idé till en färdig produkt? Hur tar vi idén och skapar vi sen en liten figur eller så? Det ska vi också gå igenom såklart och lite introduktion till de program som finns och vad vi kan använda dem till. Och jag har fokuserat på att köra det här med väldigt enkla program, väldigt basic så att ni får en god uppfattning. Sen kan ni uppgradera det här till i princip vad ni vill. Men vi kommer jobba med väldigt enkla program för att det är bra att börja med. Och det var det som jag tyckte var det stora problemet när jag började. Kort då, jag heter som sagt Johan Olsson och jag jobbar på ett bolag som heter Business Remedy. Vi sysslar med affärsutveckling och produktutveckling, innovationer. Har egentligen inte så mycket med 3D att göra, men jag tycker det är väldigt kul med ny teknik och därför så skaffade jag en 3D-printer för många, många år sedan. Och jag skaffade då ett märke som idag inte finns längre. Men allting bygger på samma teknik och det kommer ni se också så småningom att det finns en bakgrund i det här som gör att alla egentligen fungerar på samma sätt. Har ni några frågor som sagt, ställ dem, annars så kör vi vidare. 3D-printer. Vad är då en 3D-printer? Ja, definitionen på en 3D-printer är att den kan skriva i tre dimensioner såklart. Men också att den adderar material. Och det är en viktig särskiljning från många andra tekniker. Det är att här adderar vi ett material till det vi ska skriva ut. Det vill säga vi arbetar i skikt och det är det som gör den adderande tillverkningen som finns i en 3D-skrivare. Och det är bara 3D-skrivarna som jobbar på det viset. Sen finns det en uppsjö andra tekniker som man också kan skapa 3D-figurer med. Men i det här sammanhanget handlar det om att vi adderar någonting till en print i skikt. Och man kan väl säga egentligen att om du tar en bunt papper och så klipper du en figur och så staplar du dem ovanpå varandra så får du en 3D-figur också. Ungefär samma teknik använder vi här. Vi lägger lager på lager på lager på lager på lager tills det blir en figur. Och det man kan då se, precis som den här bilden visar till vänster, så lägger vi alltså ett lager på lager. Och det kallar vi då för smältteknik eller FDM som ni kommer att stöta på. FDM arbetar med plast i olika former. Vanligast är PLA för det är enkelt att skriva med, enkelt att få fästa och så vidare. Den andra tekniken som ni ser i mitten som heter resin, det är egentligen också ett lager på lager men där skriver man uppifrån, alltså upp och ner. Man doppar ner en hel platta i resin, det vill säga flytande och sen använder man en laser för att
ska man säga, frysa eller stelna punkter i lager. Och sen så reser man den och sen tar man ett nytt lager och så vidare. Och sen så till höger så ser ni då pulverskrivaren. Använder man mycket i professionell tillverkning. Den ligger i en pulverbädd som man sen fryser så att säga eller stelnar med hjälp av en laser eller en annan värmekälla. Och sen så ser man till så att man hela tiden har stöd av pulvret hela vägen upp. Det är en fördel med den tekniken eftersom man då har en bädd som hela tiden stödjer utskriften. Du behöver alltså inte en stödelement så på samma sätt som du behöver de andra teknikerna. Jag kommer gå in på det också. Men det är också en mycket dyrare teknik. Jag har använt den ganska mycket tillsammans med Ingvar Kamper Design Center i lite olika utvecklingsprojekt. De har en väldigt stor fin sån skrivare. Kostar runt 1 miljon, 1,5. Kanske ingenting man har hemma direkt. Men det finns numera i lite enklare varianter också ska jag säga. Men det krävs rätt mycket för att man ska få den tekniken att funka. Resin är jättebra om man ska skriva väldigt fina detaljer. Men det är ett genomskinligt material och har lite begränsningar i övrigt. FDM-tekniken har ju begränsningar att man måste kunna smälta ihop den, det måste fästa och det måste vara ett material som fungerar att använda i små extruders. Vi kommer in på det här lite senare också. Jag tänkte vi skulle se på den här filmen. Om vi får igång den. Det här är också en liten kul grej man kan göra med 3D. Den här skrivaren skriver naturligtvis inte ut plast utan den skriver ut choklad. Och det är ju gott. Men den illustrerar väldigt bra den här videon tycker jag. Hur man lägger lager på lager i strängar. Just nu så skriver de ut på en brödskiva. Vilket är ju för att man ska få ett bra fäste för det här materialet. Det är väldigt viktigt när man skriver ut 3D att man har ett bra fäste. Jag skulle säga att jag rekommenderar inte att man har en brödskiva när man skriver ut plast eller så. Men just i det här fallet illustrerar det väldigt bra att man kan använda i princip vad som helst som bara har liksom en lite strävare yta. Men om ni tittar då på den här så ser ni att den spritsar egentligen ut choklad längs med hela den här figuren som det ska bli en kaffekopp. Varje sån här del smälts då samman med den andra och den blåa konstiga grejen som är runt om är då fläkten som kyler ner chokladen så fort den har skrivits ut. Fungerar precis på samma sätt när det är plast eller något annat material vi använder. Och det illustreras då, man ser väldigt tydligt här de olika ränderna. Och nu ska man säga att choklad är inget optimalt material att skriva med, men det är optimalt för att se nackdelarna. Du får en randig struktur, men det går också väldigt enkelt att skriva ut med. Den här randiga strukturen kan man då ställa in när det gäller vanlig plast. Här har vi ju en väldigt stor rand för varje del vi skriver ut när det gäller choklad, men däremot så är det ju väldigt mycket mindre när vi skriver ut på plast eller annat material. En sån här chokladskrivare finns det ritningar på i oändligheter på nätet och jag har sett en sån live också på Ingvar Kamprad med några studenter som tyckte det var väldigt kul. Men de nöjde sig inte naturligtvis med en chokladsort utan man skulle ha två så att man kunde göra en pralin och så är det ju ingenting att ha. Men det var väldigt gott. Så att den här tekniken kan jag då använda, så det är den som också finns på GoTo 10. Det är alltså plast som man kan skriva ut där, men det är den här extruder-modellen som de också har i sin skrivare. Då ska vi se, vi går vidare till nästa bild här. Som jag sa så på GoTo 10 då så har ni möjlighet att testa och skriva ut om ni inte har en egen skrivare. Är det någon av er som har en egen skrivare får ni gärna liksom hojta till och sådär. För det är alltid kul att höra vad ni har för någonting. Den här som finns på GoTo 10, den är ju väldigt enkel. Den är gjord för att vara enkel och det är bra. Den har förenklats och förfinats i många omgångar av Flashforge. Så att det här är en bra skrivare att börja med. Den har en, vad man säger, removable plattform. Vilket gör att man lätt kan ta ut sin enhet och knäcka oss. Men den har också begränsningar. Den skriver bara ut i PLA och ABS. Så att tänk på det när ni nu funderar på vad ni ska skriva ut så småningom. Att ni måste då
hålla er till de två materialen. Vi kommer gå igenom en hel hög med material i nästa omgång, men det är de här två som ni kan använda där. Sen får ni skaffa en annan skrivare om ni vill göra något annat. Och den har en annan begränsning också som är det stora problemet när vi håller på med 3D-skrivare, och det är ju hela ytan. På den här skrivaren kan du skriva ut 150x150x150 mm. Det kan ju låta som att ja, men det är väl inget problem. Jag kan skriva ut någon liten figur på det. Och visst, det går alldeles utmärkt. Man skulle kunna skriva ut den här till exempel. Det är ju jätteanvändbart. Men så fort du... Ja, det är det ju inte. Jag har aldrig förstått att jag ska ha den här till, men den är ju fin. Men om vi bortser från det så kan man ju säga att det finns ju saker som man vill göra som är större. Och då går det inte att skriva ut på den skrivaren, utan får man gå till en annan. Inga problem. Det finns hundratals sajter som hjälper dig att skriva ut om du vill. Om du inte vill skaffa en egen, och ibland kanske du inte vill det, för jag menar, om du vill skriva ut något jättestort så finns det kanske ingen anledning att skaffa en egen skrivare för dig, utan du kanske nöjer dig med att kunna skriva ut sådana här grejer själv hemma. Men det finns som sagt massor av sajter på nätet för att hur man kan bara skicka över filen och få den utskriven till en väldigt rimlig kostnad, så att det är i sig inget problem. Skrivaren på GoTo 10 som sagt, väldigt enkelt att använda, och som jag sa så går det lätt att ta loss biten från den. Det är en sån utvecklingssak som har kommit med åren, att man har ett problem med att få den utskriften att fastna på bottenytan, och när man väl har fått den att fastna så får man aldrig loss den igen. Och det har man då gjort en removable plattform, så man kan bara bräcka loss den så blir det mycket enklare. Så det här är en väldigt enkel och bra skrivare att börja med. Så har ni inte jobbat med detta tidigare, så prova att skriva ut de första grejerna där och skaffa definitivt ingen själv innan ni har liksom provat. Det är min rekommendation. Bara för jämförelsens skull så tänkte jag att jag ska säga, den här skrivaren då, Mankati XL Dual Extruder Plus, tror jag till och med den heter, är den skrivaren som jag skaffade för ett antal år sedan. Gjord av en kille i Kina som startade bolaget Mankati. Finns inte längre, tyvärr ska jag säga. Den här killen var oerhört framgångsrik och duktig på att göra det här, men inte så bra affärsman. Har jag förstått efter. Men fördelen med den här, och som ni ser skillnaden, det är att den skriver ut i två färger. Behöver man det? Kan man alltid diskutera. Jag kan ju säga att jag har inte använt det väldigt ofta, men det är väldigt bra ibland att ha. Men jag vill också illustrera med den här att den vi ser nu, det är att den skriver ut en cupcake i två färger. Som ni ser så är det en glasyta på denna. Det är det vanligaste egentligen, att man har en fast yta. Och då har man problemet sen när man ska ta loss den, att den är väldigt, väldigt svår att få loss. Så att tänk på det om ni funderar på att skaffa en, och även om ni själva skriver ut, att ni ställer in det så att det verkligen är enkelt att få loss den. Som ni ser på den här då, så skriver den ut gult nu från vänster huvud. Och den gör då först en ram runt. Och sen så skriver den ut själva figuren med sidoväggarna, alltid. Och sen fyller den i, som ni ser på bilden nu, med linje efter linje efter linje efter linje, för att få en bottenyta. Jag rekommenderar att man håller bottenytorna ganska så tjocka, för det är mycket lättare att få loss dem, och det är lättare att få den att hålla formen. Sen ser ni här att nu skriver den bara ut sidan. Och det har ju en fördel, det går åt mycket mindre material. Men när ni nu ser att den fyller på uppifrån, så är det oerhört svårt, skulle jag säga, att få den här till att bli helt korrekt inställd. Nu är det här en proffs som har gjort detta. Risken här är annars att den här böjer ner lite grann i mitten, och då får vi ingen vacker form. Vad gör man då? Jo, alltså min absoluta rekommendation, och jag gör alltid så, det är att man sätter stöd in i, jag vet inte om ni kan se det, som ni ser i den här, så är den lite rutformad, att man sätter ett sånt rutnät in i själva cupcaken i det här fallet. Då är det mycket lättare för den att fylla på det översta lagret, och du får en snygg och liksom enhetlig form. Sen är det klart att tittar man då här, så går det ju naturligtvis, den är 20% av materialet som ytterligare fylls i. Och det är klart att det kostar ju mer, men
I det stora hela så skulle jag säga att det är absolut värt det. Om du inte tvunget behöver någonting som är helt ihåligt, för det är naturligtvis ett problem, då måste du ju ställa in den här. Men det är rätt så kämpigt att få det till fungera. Så att det bästa är att skriva med en viss stöd inuti. Och det kommer ni också se när vi kommer längre fram, att man måste även ha ett visst stöd utanför ibland om man har för stypa vinklar. Så det den gör nu är att den fyller på nästa lager och skapar ett lock. Det här locket ska den sen så småningom då byta färg till, som ni ser nu. Nu går den då över och skriver på höger sida. Och så fyller man på istället med en annan färg och sen så kommer den att variera mellan de här två färgerna när den nu skriver nästa del. Är det här särskilt smart? Ja, det var det enda sättet som fanns för att göra mer än en färg. Ska jag vara riktigt ärlig så är det väldigt få som har använt det till att göra just tvåfärgade saker. Men däremot finns det en annan teknik och det är att man kan i den här ena extrudern lägga in ett ämne som gör att du kan lösa upp det sen. Du kan alltså lägga det i en vattenlösning och då försvinner den delen av utskriften. Och det kan ha stora fördelar. För att till skillnad från pulverutskriften som vi sa tidigare, där man liksom hela tiden har ett stöd, så har vi inget stöd här. Men om vi då hade skrivit ut ett stöd i form av den här upplösningsbara materialet, så kan vi efteråt stoppa ner den, ta bort allt det och plötsligt kan vi ha en svävande liksom boll in i en boll eller någonting sånt. Så det är ju fördelen med att ha dual extruders. Men egentligen så finns det, som jag ser det, annars ingen funktion med att skriva ut två färger. Vill jag ha två färger vill jag förmodligen ha fler färger och då blir det liksom inte bra ändå. Nu ska vi se så jag inte missar någonting här. Nej. Ja, en fördel till med den här skrivaren naturligtvis är att den har mycket större yta. Och det bör man tänka igenom när man liksom sen funderar på om man ska skaffa en egen skrivare. Hur stor yta behöver jag? För den här skriver ut 25x25x33 eller sånt där. Så det är ganska stora grejer. Men kom också ihåg att det tar ganska lång tid att skriva ut. Så att man får vara lite beredd på att ska du skriva ut en grej som är liksom 35 och sånt där, så tar det ett dygn i alla fall, minst. Och det är inte alltid så användbart. Så att den här lilla skrivaren som finns på GoTo10 är fullt tillräcklig för 90% av alla tillämpningar skulle jag vilja påstå. Återigen, har ni några frågor så bara hojta till, annars så kör jag på. Som ni ser nu så börjar den blanda då färgerna. Och det är ju här det kan strula till sig rejält om man inte är lite observant. Men det går ju bra. Och hade vi då valt att skriva ut med upplösningsbart material så hade det då kunnat bara stoppas ner och försvinna. Och det har blivit väldigt fräckt, så gärna som. Vi lämnar den utskriften där då och så går vi istället vidare till nästa. Och då undrar säkert någon av er, kan man inte skriva ut fyrfärg? Det är ju liksom lite mer inne. Och det kan man. Det är någon klok människa som har kommit på den här lösningen. Så jag själv faktiskt inte har provat, men som lär funka väldigt bra. Det man har gjort då det är att man helt enkelt har bestämt att ja, men hur mycket plast går det åt för varje del i min del. Och så har man helt enkelt kombinerat 4 eller 8 olika plast. Och sen så ser ni då att den plockar då ut x bitar eller centimeter av bitar av varje plast och för ihop det till en bit. Så att när jag sen skriver ut så när den kör lager på lager på lager så rätt för det så byter den färg. Och så kör den rätt färg. Det kräver ju att man är rätt noggrann med förberedelserna och att man är väldigt bra på att trimma in sin skrivare. Men har man väl gjort det så lär detta fungera superbra. Så att det är ju en kul grej. Det är ingenting som finns på GoTo10 såklart, men en i alla fall kanske kommer. Men det är en väldigt kul lösning om man skulle behöva skriva ut i flera färger. Och det finns ju tillfällen där man vill det. Det här är ett exempel då. Där man kanske vill skriva ut en demobit av, jag tror att det var en lunga men jag är inte säker. Att hjärnan också kanske. Här ser ni också ett exempel på hur man löser upp. De stoppade i ett par glasögon där och löste upp den delen som så att säga inte skulle vara kvar men som man behövde som stöd. Där visar de också om man kunde skriva ut med flexmaterial som är böjbart och så vidare.
Så att det här är ju en jättekul teknik och det går att göra väldigt mycket mer med 3D än man tror. Och det finns otaliga lösningar på det här. Vilket är ju väldigt roligt. Så att det är lite fantasin som står till stopp här för alla som tycker det här är kul. Vi fortsätter. Så, som ni förstår så kan vi inte gå igenom alla de här detaljerna. Jag har inte ens provat alla själv utan det är liksom någonting som vi får ta så småningom. Kanske vi kan ta i någon fortsättningskurs så småningom. Men det vi fokuserar på nu det är ju enkla 3D-modeller såklart. Och vi kommer jobba med en färg bara. Och det vi ska göra nu det är att försöka skapa lite egna modeller och se om vi kan liksom lära oss hur man gör och hur man sedan för över de här modellerna. För det är en flerstegsprocess tyvärr. Det är inte helt iterativ utan man får försöka lära sig den efterhand och lära sig hur man gör. Det är inte svårt ska jag säga. Men när jag började så fanns det programvaror liksom, som var allt för svårt för mig. Och jag har ändå läst teknik och så. Jag har inte sysslat med 3D och inte CAD heller när jag gick i skolan utan på den tiden så hette det teknologi och då satt man med penna och papper. Och det var en rätt så stort hopp till de här rätt så avancerade programmen i början. Men nu finns det enklare program och de ska vi titta på. Och så hur man då kan skapa filer för att kunna skriva ut. Och sen att vi ska titta lite på grunderna i materialet så att vi förstår hur det fungerar. Lite kort bara vad som har hänt när det gäller 3D-tekniken. Jag tänkte det kan vara bra att ha med sig. Det här har funnits sedan 80-talet så det är liksom inte jättenytt. Men den industriella tillämpningen blev liksom inte klar från 90-talet, 2000-talets början. Och först liksom 2009, 10 gång där så blev det egentligen tillgängligt för alla. Va? Och det var ett program som man kallade för RepRap som... Där man släppte mycket av den här liksom, tekniken som en offentligt tillgänglig och gratis utvecklingsplattform. Och det gjorde ju att många entusiaster förstod sig på och andra tyckte att men, det här var ju skitkul. Det här måste vi göra. Och de flesta skrivare fortfarande idag kan man säga är byggda på det här systemet. Att man har liksom, förfinat den här grundidén. Och många skriver fortfarande ut nästa skrivare så att säga på sin gamla skrivare. Så det är ju väldigt praktiskt. Jag har missat att det är några av er som har en skrivare. Det är bra. Det är ju kul. Då kommer ni att kunna göra andra saker här så småningom också. Det säljs massor av skrivare idag. Miljontals skrivare. Man kan köpa dem väldigt små, väldigt billiga överallt och man kan köpa stora, dyra och man kan också bygga sitt hus med en 3D-skrivare idag om man skulle känna för det. Vill man se hur det funkar kan man åka in på Ingvar Kamprad Design Center i Lund. Universitetet där har skaffat en liten betongskrivare. Det ser lite skojigt ut faktiskt. Om man skriver ut liksom en halv meter betong i en stor korv som man lägger längs med hela huset. Det ser roligt ut. Det finns även att se på nätet. Men det behöver vi inte gå in på. Det som är intressant är också att det kommer i metallskrivare. Behöver man en metallskrivare? Ja, i vissa fall måste man ju ha metall naturligtvis. Men man ska också komma ihåg att de här små skrivarna som vi använder. Jag ser att några av er använder standardskrivare också. Och det är bra. Då kan man i de allra flesta fall även använda plast med kolfiber i. Och det blir fantastiskt starkt och bra om det bara görs rätt. Det sliter lite grann på skrivaren, det ska man tänka på. Så att man inte liksom gör vad som helst. Men det är väldigt bra, det blir oerhört starkt. Så det är en härlig utveckling vi har fått. Och jag kan säga också att jag fick för ett tag sedan ett bekymmer med att jag... Vi håller på lite grann, eller min sambo håller på med glastillverkning och i det fallet så ska man ju såga i glas och det är ju ett jävla skit. Men då behövdes det ett litet stödhjul som är i en speciell mjuk plast som heter TPE. Och det hjulet kan jag säga. De som har tillverkat den maskinen har ju konstaterat att det är bara de som gör sådana och därför kostar det hjulet därefter. Och det tog en timme som släts det ut. Det var inte så kul tyckte jag. Så att, tänkte jag, det måste ju gå att göra. Så jag provade att 3D-scanna det.
Jag har en liten 3D-skanner också som är jättegammal och jag kan säga att det går inte. Det var helt omöjligt. Däremot så tog jag det programvaran vi ska titta på strax och ritade av den. Och till min förvåning så måste jag säga att det funkade alldeles utmärkt. Så jag lyckades skriva ut det där i vanlig plast ett par gånger. Och sen har jag haft lite hjälp av 3D-verkstaden uppe i Stockholmsområdet som är väldigt duktiga på det här med plast och 3D-skrivare. Och han sa, ja men det kan jag ju skanna och skriva ut i samma material som du har. Han gick också bet på skanningen, för den är väldigt, väldigt liten. Och det är svårt att få en bra liksom modell på det då, även om det där var en jättefin skanner. Men däremot så när vi ritade av den då så kunde han sedan skriva ut dem. Så att nu har jag fått dem i det materialet och de funkar klockrent. Och de kostar liksom 50 år stycken och sånt där. Så det var till skillnad från en 100-lapp eller vad de tog. Så det var en ganska bra användningsdel. En parentes i det hela. Men metallskrivare, alla material, det finns hur mycket som helst. Man kan skriva ut i trä, man kan skriva ut i plast, metall, glas, allt möjligt. Det är ju fantasin som sätter gränserna och naturligtvis din skrivare. Det vanligaste är plast. Fördelarna, nackdelarna tänkte jag vi skulle snabbt gå igenom också. Fördelarna är naturligtvis att du har en väldigt låg initialkostnad. Några av er har redan införskaffat en skrivare. Kostar inte så mycket om man köper någon enklare variant. Och det räcker. Så inga problem. Det kan vara lite komplext att göra det. Men det är också så att du får en hög komplexitet i bilden du gör. Vilket är bra. Det är väldigt bra detaljer man kan få ut av skrivarna. Plastskrivarna är inte riktigt lika bra som resinskrivarna när det gäller detaljer. Men har en annan fördel och det är att de är mycket lättare liksom att jobba med. Resin krävs en massa efterbehandlingar och sådär. Så, och den är ju genomskinlig och har lite andra nackdelar. Men man kan absolut använda båda. Och det beror lite på vad man ska ha dem till. Pulverskrivarna kräver också rätt mycket efterbehandling för allt det här pulvret måste bort. Det kräver rätt mycket tryckluft och lite bad och annat för att man ska bli av med det där. Men det har stora fördelar om man ska göra industriapplikationer. Så att beroende på vad man ska använda till så är det bra. Man har ju naturligtvis möjlighet att anpassa varje produkt, vilket vi inte har om vi till exempel formsprutar någonting. Formsprutar vi en plastprodukt så kommer det ut 1 miljon sådana och de ser likadana ut. Och ska vi göra någon ändring får vi ändra i verktyget och verktyget är dyrt och vi måste skaffa ett nytt verktyg och så vidare. Det behöver vi aldrig tänka på här utan vi präglar in en ny liksom, fil och så kommer det ut precis det vi ville. Eller så får vi göra om det tills det kommer ut någonting som var det vi ville, för det händer. Väldigt snabbt att ta fram prototyper. Vilket är från den världen jag kommer egentligen att vi har sysslat mycket med utveckling av medicintekniska produkter. Och det kan ju vara allt från en låda till en engångsprodukt eller ja, allt möjligt egentligen. Och då är det väldigt praktiskt att kunna skriva ut liksom, och visa, titta så här ser det ut. Så det är väl det som de allra flesta använder det här till. Många valer skriver ut material i, som sagt. Och sen är det ju väldigt tillgängligt. Du kan ju ha det hemma på skrivbordet så du behöver egentligen ingenting annat. Och det behövs inga speciella omständigheter och så, utan det går att skriva ut vad som helst. Nackdelen är då att den har en sämre hållbarhet. Absolut är det så. Men i och med att vi har fått in kolfiber i väldigt många produkter och även lite TPE och annat så här, så har det blivit mycket bättre. PLA:n som vi vanligtvis skriver ut enkla grejer i, ja, den är inte jättebra. Sätter man ut den i solen så böjer den sig. Och det är inte så kul. ABS lite bättre. Men det finns oändligt mycket att välja på. Så det är bara att gå in och välja egentligen. Och där ska man också tänka på att när man köper en skrivare så kan det vara bra att fundera igenom. Vad kommer jag använda den till? För alla skrivare klarar inte alla material. Den som finns på GoTo 10 klarar bara PLA och ABS. Vilket räcker till det allra mesta. Detaljrikedomen kan ju som sagt vara något begränsad. Framförallt då i FDM-tekniken när vi lägger lager på lager med plast. Sen är det ju naturligtvis dyrare per del. Det säger sig själv att formsprutan sån där, det är en industriell process. Så vi får in plastgranulat till noll pengar. Medan här får vi betala några ören per gram. Men sätter att du kan skriva ut en och en så är det ju egentligen mycket, mycket billigare. Så att det beror helt på hur man värderar priset per del.
Sen skrev jag här också att det kan kräva en viss del efterarbete. Och det beror lite grann på vad man arbetar med. Jobbar vi med PLA och så är det inte mycket arbete vi kan göra efteråt. Vi kan slipa det, då blir den väldigt matt och tråkig. Men vi kan fixa till den så att säga, så att den kanske passar. Och så där. Jag skrev ut en grej till någon som föder upp vaktlar. Vilket jag inte visste var så vanligt som det var, men det var det tydligen. Och de hade ett behov av att göra någon liksom äggkläckningshållare. Och då skrev jag ut en sån och det blev lite för tajt. Men då kan man ju bara fila till den och sen så passar den utmärkt och så är det klart. Det behöver inte vara jättesnyggt. Men ska du ha en fin finish så är det så att vissa material lämpar sig helt enkelt inte för att efterbearbeta. Resin är väl det som är absolut snyggast, men det blir också genomskinligt. ABS kan man ånga med aceton och allt möjligt konstigt. Inget jag rekommenderar heller. Det måste ni läsa på om ni ska göra det. Och det är som sagt, det är svårt att bearbeta efteråt om man vill ha en fin finish. Men vill man bara ha en produkt som fungerar så går det alldeles utmärkt att fila i eller skära i eller vad som helst, precis som vanlig plast. Och sen den nackdelen som jag upptäckte när jag började var att man måste ju kunna rita i 3D. Och det är ju en jävla fördel om man ska göra en 3D-produkt. Och det var inte alls enkelt då. Det fanns inte så många program när jag började. Nu finns det många enklare program och det är de vi ska titta på. Och jag är övertygad om att redan efter idag så kommer flera av er att tycka att wow, det här var effekt. Förhoppningsvis. Jag tänkte också bara ta upp några typiska, vad använder man skrivaren till? Och det här är topp 50 eller topp 30 tror jag drog ut. Nu fick jag inte med alla i bilden kanske, men från Thingiverse. Thingiverse är en sajt på nätet som tillhandahåller gratis filer för att skriva ut. Och här kan ni så småningom också själva ladda upp era alster om ni gör något fantastiskt som ni tror att någon har nytta av. Eller så kan ni ladda ner här för att slippa göra dem själv. Och som ni ser så är det ju både högt och lågt. Här är någon som har gjort en hållare. Cloud storage låter ju som något för datorer, men det visar sig att det är nog en toalettpappershållare. Här är någon som har gjort en hylla, men som ni ser nere i vänster hörna så är det också någon som har gjort en mask. Jag vet inte om det är för att han ska ha det som skyddsutrustning. Ja, det står COVID Protection Helmet, så det är väl antagligen nu för COVID och vi ska titta mer på applikationer just för COVID. Vet jag att det är ett tjat om COVID i alla sammanhang, men eftersom det här var en grej som exploderade fullständigt när förra våren, så ser ni till vänster här i bilden att man 3D-printade på Skånes universitetssjukhus ut sådana här visirhållare. Och det är 3D-verkstaden som gjorde dem här faktiskt från början. Och jag var med och försökte få dem till att bli godkända att användas. För det var ju naturligtvis ett bekymmer inom sjukvården att man får inte använda vad som helst och det måste vara CE-märkt och så vidare. Och det lyckades vi ju lösa hyfsat. Men det här skrevs då ut i oändligheter över hela världen för det fanns ju inte visir att få tag i. Och alla printrar, offentliga printrar som var tillgängliga skrevs de här ut på och skickades till vårdboende och annat. Så det var en väldigt bra tillämpning och det gick oerhört snabbt. Det tog någon vecka som var den igång med den här produktionen. Det här är en design. Det finns hundratals olika designer över världen men detta var en av de mest framgångsrika faktiskt. Vi gick och skrev ut på ungefär 20 minuter och då fick man ut två sådana här och de håller förvånansvärt bra och man sätter ett overheadpapper på dem sen så är de färdiga. Och som jag sa så var sjukvården fick inte använda dem så därför var det så att medicinteknik i Lund då fick ta ansvar för produktionen själva. Inom sjukvården får man lov att göra egna produkter att använda internt. Så därför kan man inte köpa de här utan man fick tillverka dem själva. Men det gick bra. Så att därför har man använt dem mycket. Sen kan ni ju säga då att det är många som har gjort masker och allt möjligt. Men något som är lite intressant, nu vet jag inte om ni ser min pekare. Men i mittenbilden till höger i mitten så är det en liten
plastbit som man satte bakom nacken. Ryktas i alla fall att det är en tonåring i USA som kom på det där, att det gjorde ont att ha masken bakom öronen i evigheter. Så att han skrev ut en sån till sin mor som var sjuksköterska, och det är egentligen en plastbit med små hakar på bara. Det tog fullständigt skruv, så jag tror det har skrivit ut miljoner sådana. Hjälpt väldigt många i sjukvården att inte få skavsår bakom öronen tack vare sådana här masker. Så det är en väldigt bra tillämpning. På nästa bild så ser ni nere till vänster att man skrev ut den här masken som han har nere till vänster är egentligen till för de som har problem med snarkning. Och i början hade man jätteproblem med att få masker till respiratorer. Och då var det ju så här att de här maskerna funkar utmärkt i det om det bara finns en koppling. Och det gjorde det givetvis inte. Men då var det någon som tog fram den, och det här har man ju, som jag vet, i alla fall använt i hundra eller tusentals i Italien då i krisens början. Så det var en bra tillämpning. Gick ju väldigt snabbt. Uppe i mitten på den bilden så ser man också hur man har seriekopplat flera respiratorer till flera masker. Också en sån här teknik som plötsligt kom fram och som man skrev ut för att snabbt kunna få tillgång. Och det är ju fördelen med det här communityt att alla hjälper alla, och det finns hundratals sajter där man kan ladda ner och titta på olika saker. Ska man sedan titta på mer professionella grejer så kan man ju säga att det är ju flygindustrin, bilindustrin, robotar, verktyg, medtech. Alltså det finns inom alla områden idag behov av det här. Själv är jag lite den här översta till höger är en medicinteknisk engångsprodukt som vi själva har tagit fram, och den är utskriven i en pulverskrivare på Designcentrum. Anledningen till att den är skriven i en pulverskrivare är för att det är små flärpar som måste ha en viss sviktning, och då för att kunna skriva ut dem så måste vi ha en bädd som den ligger på när den skrivs ut. Så den går inte att skriva ut i en extruder, vilket var väldigt synd eftersom jag inte kunde skriva ut den själv då. Men den här är då utskriven i ett hundratal X och har använts i en blindad studie på universitetssjukhuset för att se att den verkligen håller måttet. Och har använts alltså i praktiken så att säga. Och det funkar utmärkt. Det blir för dyrt att skriva ut de här varje gång såklart. Så att nästa steg är då att göra ett verktyg och formspruta. Men det är ett perfekt sätt att slippa ta fram ett verktyg för en halv miljon för att testa och se om det är någonting att ha. Så skriver man istället ut ett hundratal på någon 10 styck, och sen så testar man och ser. Är det sen värt det? Ja, det är ju fine, då är det inga problem. Då kan vi ju så att säga gå till produktion om det är så att vi vill det. Inga frågor? Ni får hojta till som sagt. Känns att jag snackar väldigt mycket, men det är väl bra. Kanske. Lite saker att tänka på innan vi går vidare också. Det är att det allra vanligaste problemet man har när man börjar, det är att det inte fastnar. Och det krävs lite inställningar och att man inte har för brått när man ställer in sin skrivare och sin utskrift. Och det gör man i programvaran, så skriver man in hur snabbt det här ska gå. Har man för brått så är risken väldigt stor att det blir så att den inte fastnar. Det kan man lösa genom att sätta ett material ovanpå. Man kan sätta en tejp där. Man kan ta någon sån här liten gnuggpenna som finns att köpa överallt. Som ger en liten yta som den fastnar i. Men det bästa är att sänka hastigheten så att man ser att man får en snygg och fin utskrift till början i alla fall. Så att man lär sig att justera det här på rätt sätt. Nere till höger så ser ni ett problem som är extremt vanligt också. Man vill ju helst inte stötta grejer, för det blir lite fula märken då. Men alternativet som ni ser här är att den blir ju väldigt ful i kanten om man inte stöttar den, för att den tippar över. Och man får tänka på att när vi lägger lager på lager så lägger vi det i ytterkanten hela tiden. Och har vi då för styva vinklar så kommer den att sacka ihop. Och det är viktigt att ha koll på. Och det enklaste sättet att lösa det på det är att sätta en raft bak, alltså under, så att den bygger upp en stödvägg och den lutar på den. Så att tänk på det när ni ska liksom göra de här grejerna. Att man kan inte göra allting. Man kan framförallt inte skriva i luften. Och det är oavsett om det är resin eller om det är plastskrivare, så kan du inte skriva i tomma intet. Utan det måste ha någon connection med
basplattan. Det här är ju väldigt irriterande ibland när man liksom ska skriva ut med fasen också. Det går ju inte, jag behöver ju någonting som svävar där ute. Men det går inte. Utan nu måste du ha någonting som byggs från basplattan upp så att du liksom stöttar den delen. Det problemet har man inte på samma sätt med en pulverskrivare, men det är ju en helt annan sak också. Uppe till vänster så är det så att dimensionerna kan också skilja lite grann. Även om du skriver ner det på millimetern så är det frågan om också hur mycket kör extrudern ut. Du kan ju skilja på någon tiondels millimeter för varje omgång du skriver ut. Så att det bästa sättet att göra det är att testa. Skriv ut, testa, vad får jag för resultat och så räkna baklänges. För att annars kan det bli ett problem. Jag har tyvärr gått på den niten ett par gånger att jag har skrivit ut och tänkt att den är inställd så det är okej. Okay. Och så kommer det ut och så är den 2 mm för stor eller 2 mm för liten. Det är inte så kul. Så att ställ in det där genom att göra testutskrifter så att ni ser att det funkar. Och det går att avbryta mitt i alltihopa och bara testa. Nere till vänster så ser ni på innehållet där, det är det jag beskrev innan också. Det är ju att man har ett raster som stödjer hela utskriften när man sen ska fylla i här uppe på, så är det väldigt bra att ha det stödrastret. Och det kan du även ha utanför som man ser på den högra bilden. Att man sätter det, så får man bryta loss det när man är klar med utskriften. Tänkte också att vi skulle bara jämföra med CNC. För man kan ju tycka att det här är också en 3D-modell. Men det är inte riktigt samma sak. Men det är absolut ett sätt att göra 3D-modeller på. Men det vi ser som skillnad här, det är ju att här har vi ett solitt stycke som vi helt enkelt tar bort material ifrån. Det vill säga det uppfyller inte krav för en 3D-skrivare där vi adderar material, utan här subtraherar vi material istället. Det kan ju vara jättebra, du kan få fantastisk kvalitet på bilderna här, men nackdelen är att du får en solid bit att jobba med och du kan inte addera någonting, du kan bara subtrahera någonting. Det är en stor, stor skillnad i teknik. Men det är bra att känna till, för ibland så känner man att sablar också, jag borde kanske haft en sån här istället, eller det finns andra saker som man tycker att ja, men det var märkligt att inte det går att göra. De här två teknikerna kompletterar varandra väldigt bra, men det är som sagt två helt olika tekniker, så blanda inte ihop dem. Så. Och då tänkte jag att vi skulle köra lite mer choklad här. Och anledningen till det är att den här damen gör en väldigt intressant sak. Hon använder nämligen 3D-tekniken för att skapa sina alster. Och hon använder faktiskt båda de här teknikerna. Och därför tyckte det var lite intressant för er att se. I det här fallet så använder hon ju då, som ni ser, att hon skär ut chokladbitar med hjälp av en CNC. Men i den förra så skriver hon ut en 3D, den här. Och då skriver hon ut en mall som hon sedan använder ett silikonlager på. Och så skapar hon en gjutform. Och det ska man komma ihåg att det går att göra i väldigt många varianter också. Så att man behöver inte tvungen skriva ut slutprodukten i sin skrivare. Utan man kan också skriva ut mallen och sen göra slutprodukten. Som ni ser här så har hon då gjort en silikonform av den här utskriften. Utskriften är ju totalt värdelös med en som idé och som visar NIS-X. Men här ser ni då att hon har sedan gjutit sin kaka i själva mallen. Kan du göra med vad som helst, plast eller glas eller lera eller vad du nu vill. Men i det här fallet så har hon då istället skurit ut bitar och gjort ett mönster med hjälp av en CNC. Skulle man ju praktiken kunna skrivit ut på en 3D-skrivare också. Då får du ha en choklad 3D-skrivare för att skriva ut den. Och det behöver inte hon ha. Så det var mest för det var en bra illustration tyckte jag av skillnaderna och också möjligheterna. Så. Då tänkte jag att ni kan fundera lite grann på det, så ska vi ha en kort paus. Tänkte jag så vi får lite kaffe eller vad ni nu vill ha. Nu har vi kört i 45 minuter ungefär. 55 kanske till och med. Vi har en kort paus här. Har ni några frågor, skriv dem i chatten eller hojta till. Och så ses vi igen om 5 minuter ungefär. Och så ska vi gå vidare med lite terminologi. Och sen ska vi gå in och titta på lite programvara.
Verkar det okej? Peter som undrade om han kunde få lite information mejlade, så det går väl bra. Ni kan mejla mig i så fall. Det går alldeles utmärkt. Så får vi se om vi kan föra över den informationen till er. Men har ni några frågor i övrigt så är det bara hojta till, så tar vi det med en gång. Ja, jag har fått kaffe och jag hoppas att ni också har fått det. Så får vi se om vi kan fortsätta en liten stund. Ge det en minut i alla fall. Och det har ställts lite frågor här i chatten till mig om man kan få materialet. I ärlighets namn så vet jag faktiskt inte det, men det ska vi nog kunna ordna. Vi spelar ju in det på något sätt, så att förhoppningsvis ska jag kunna delge det till er så småningom. Så mejla till mig, jo@businessremedy.se, så försöker jag och förmedla det. Eller så får ni leta upp mig på LinkedIn, det går bra det också. Så kan vi försöka och höras där. Då kör vi vidare. Lite grundterminologi, tänkte jag. 3D-skrivare vet ni redan, det diskuterade vi tidigare. Kräver alltså att man skapar tredimensionella grejer och att man adderar material och att man gör det i skikt. Det är liksom grunden. Sen finns det hundratals andra tekniker för att skapa 3D-grejer, men en 3D-skrivare bygger på de här grundläggande bitarna. För det använder man filament. Som av en händelse så har jag en filament här. Så ser det ut, som en liten förpackning, en rund rulle med en massa plast i en långa strängar. Finns två varianter som grund. 1,75 mm och vad man egentligen från början kallade 3 mm. Själv använder 3 mm, vilket idag är extremt ovanligt. Nästan alla andra använder 1,75 mm diameter på tråden. Har det någon praktisk betydelse? Nej, egentligen inte. Utan det är bara frågan hur mycket man matar in i huvudet på skrivaren. Så att det har i praktiken ingen betydelse, utan har jag skrivare 1,75 så är det bara till att ni köper 1,75. Har en 3 eller 2,85 som det numera oftast kallas, så köp det. De flesta går att ställa in i utskriftsprogrammet också på hur mycket den sen ska mata, för att de här trådarna är inte 100-procentiga. Vissa har en extremt bra likformighet och är just 1,75 eller 2,85, men det finns också de som varierar med 10% upp och ner. Och det är därför jag vill att man testar utskriften också, för att det är lite känsligt att få det där att bli exakt rätt, och då är det bra att ni testar det och sen så ställer ni in så att du kanske sprutar ut 105% material istället för 100, så kan ni kompensera för det. Och det kan man ju räkna på, det är bara att slå och se hur mycket som behövs extra. Så det tycker jag att det är väl bra att känna till. Och sen finns de här filamenten då i en uppsjö olika sorter. Men idag jobbar vi ju med PLA och ABS enbart. Och ni ser exempel på filament nere till vänster också. Surface talar man ofta om. Och det är för att det är ett av de stora bekymmerna med 3D-utskrift. Det är att få första lagret att fastna på bädden. Och då finns det säkert 20-30 olika tekniker för att lösa det. På senare tid
så har det blivit mycket enklare, för då har man gjort speciella mattor som man sen kan ta loss och som man kan vända. Och ni såg exempel på det när vi tittade på den här skrivaren som man har på GoTo10. Har ni nu inte en sån, antingen så skaffar ni en sån, eller så får man lägga någonting i botten. Och det jag använder en som säger Biltac-matta. Det är ett av många märken. Men det ger en struktur som är lättare att få materialet att fastna på. Från början körde jag någon som konstig tape som man kunde köpa, en värmetålig tape som är genomskinlig. Gör inte det. Det är ingen bra idé. Jättestruligt, tycker jag. Fördelen är ju så att man kan pilla loss tejpen och sen liksom få hela biten med sig. Men det är jättestruligt. Så gör inte det, utan använd de här mattorna, eller om ni inte vill det, använd vanlig sån här utomhus maskeringstejp. Den blåa maskeringstejpen går alldeles utmärkt. Så det är en bra början. Det lämnar ju lite märken efter sig. Vi ser om jag kan. Och för det har jag inga märken på mina egna utskrifter. Det är ju exemplariskt av mig. Här ser man lite hur fula märken det kan bli i botten. Och det är inte så bra. Så att man får vara försiktig med bottenmaterialet. Det är lättare på de nya skrivarna som sagt. Och någon av er har ju moderna skrivare. Så det är inget problem kanske för er. Men någon form av fästmaterial. Uppe till höger så ser ni den här duttpennan. Men det är en liten, vad ska man säga, en limstiftsvariant så du kan dra ut över din yta och som gör att det blir lite lättare för materialet att fastna. Allra enklaste sättet att få det fastna, det är värme på bädden och att du ser till att inte skriva ut för snabbt i början. Många skrivare kan man öka på hastigheten när man väl har startat. Ibland blir det lite skojigt, men det är ju det enklaste sättet att göra det. Ta det försiktigt i början, lär dig vad den klarar av och sen använd de här mattorna. Det är absolut billigast och enklast i längden. Nozzle är också ett vanligt uttryck, och nozzle är ju så att säga det här själva munstycket ifrån man får ut plasten, där den smälta plasten kommer ut. Och den finns i olika dimensioner, olika modeller. Den slits. Kan slitas väldigt fort om du använder fel material. Och den har också en förmåga att bäga igen. På vissa skrivare, som den som finns på GoTo10, så är den löstagbar och enkel att ta bort. På sådana skrivare som jag har till exempel så får man fram en skiftnyckel och annan våld för att få loss den. Och sen så får man ta bort materialet så gott man kan. Eller så får man byta. Det finns i olika material. Mässing är nog det vanligaste. Håller hyfsat, men det finns då i härdat stål och annat också som är bättre. Men se till så att ni beställer den som är till er skrivare, för det funkar inte annars. Och det kommer att behöva byta. Sätter det igen. Ta bort det som finns i den. Värm upp den på spisen eller gör vad ni vill, va? Så att ni får bort plasten eller det som har fastnat i. Ta ur den. Så brukar det funka igen. Annars får man köpa en ny som sagt. Och fästmaterialet som jag sa uppe till höger här kan vara bra att använda även på plattorna och på de här mattorna om det är så att man har ett material som är väldigt svårt att få fästa första lagret. Spatel är också en sån grej som jag tycker att man bör investera i om man inte har en löstagbar matta. Nu finns det på GoTo10 så det behövs ingen spatel. Men om du inte kan ta loss mattan och bända loss din bit så är en spatel nästan tvunget för att du ska få loss bitarna normalt sett. Och det är den som är längst upp här. Sen kommer vi in på Slicer. Det är programmet som gör att man kan översätta din bild till eller din 3D-modell till skrivaren. G-code är själva koden som man använder för att skrivaren ska förstå. Och STL-fil är det formatet som du ritar i. Förenklat det här. Raft, det är stödet när du skriver stora vinklar in i och så vidare, att du får ett stöd. Supportmaterial, det är det material som vi pratade om tidigare, att man kan ha ett annat material till exempel för att stödja upp
vissa delar som ska vara flytande eller som man av andra orsaker inte vill ha ett raft till. Då kan man ta ett supportmaterial som sen går att skölja bort. Det är ju inte helt gratis ska tilläggas, men det går att göra. Och det kan ju skapa fantastiska produkter med hjälp av. Så, hur går vi då från idé till färdig modell? Ja, det är ju som allting. Vi måste ha en idé om vad vi ska skriva ut. Gärna en bild på det. Själv är jag rätt dålig på att rita med penna och papper. Något bättre i datorn kanske, förhoppningsvis. Men det innebär att du måste ha klart för dig vad det du ska göra. Och sen måste vi skapa den bilden i ett 3D-program som vi ska titta på alldeles strax. Därefter så går vi in på att vi laddar in det i skrivarens programvara. Och som ni ser i bilden i mitten här överst så har jag laddat in Eiffeltornet som jag har ritat i bilden till vänster. Nu har jag inte ritat den själv för jag har faktiskt snutt den på Thingiverse för att det var lättare att visa. Den bilden där är inte möjlig att skriva ut. Utan istället så, som ni ser till höger i den bilden, så har jag lagt till något grönt där. Och det är ingenting som man behöver göra själv, utan det görs skrivarprogrammet. Och det är det här stödet som krävs då för att den ska kunna lyfta upp de delarna som annars hade blivit utskrivna i luften. Det här är en utveckling som har gått väldigt snabbt framåt också, så det har blivit mycket, mycket bättre än vad det var tidigare. Det var en riktig katastrof, för då fick man i princip rita det själv, annars gick det aldrig. Man ska vara lite försiktig med inställningarna på det här ändå, för att sätter man för mycket stödmaterial så kan det vara ett smärre problem att få loss det. Så att det är en avvägning, men de nya programmen är bra på detta, så att förhoppningsvis blir det inget problem. Och som ni då ser längst ner till vänster så är den här bilden då klar för utskrift. Så här kommer den skrivas ut. Det är inte jättesnyggt med alla de här grejerna inne emellan och så. Men det är som sagt det som ska plockas bort sen. Och slutresultatet då av utskriften sen då till höger istället. Men det kräver som sagt att man delar upp det här i ett antal moment och att man är noggrann när man ska välja utskriften så att man ser att man får med allting. Och det ska vi strax titta närmare på. Så från skiss, bild, det vill säga vad är det jag vill skapa. Och sen så kan man då skapa en bild och det är det vi ska göra strax. Eller så kan man hitta en färdig modell. Det finns oändligt mycket bilder att hitta i alla former, alla skapelser för alla möjliga tillfällen. Är det bra eller dåligt? Ja, det är ju jättebra. Det finns alltid någonting man kan hitta. Allt går inte i rån. Det är en nackdel. Det innebär ju att du måste skriva ut den som den är, och det är inte alltid det man vill, utan man vill kanske göra en egen tappning på det. Så att kolla det när ni är inne och tittar på de här sajterna. Är det någonting jag kan ändra själv eller är det bara att skriva ut som den är? Är det bara att skriva ut som den är så måste ni vara säkra på att det är just den ni vill ha. Ni kan alltid förstora och förminska den, men ni kan inte så att säga ändra någonting då i alla de här. När man sedan har gjort det här eller tagit en sån gratis på nätet eller rent av betalt för den, för det går att betala för dem också såklart, så exporterar man då den här filen in till Flashprint som vi ska titta på sen. Och det är det programvaran som används för den skrivaren som finns på GoTo 10. Har ni en annan skrivare så har ni förmodligen inte Flashprint utan något annat som är samma sak och fungerar precis likadant. Själv har jag Mancatis och den funkar precis likadant. Lite annan layout, men alltså alla funktioner finns där. Och sen lägger man till eventuella stöd, exporterar det till skrivaren och sen så får man över det till skrivaren för utskrift. Och därmed är det inte sagt att det är klart, utan därmed är det sagt att du får en första utskrift och sen får du eventuellt justera den. För det är inte 100% alltid att det fungerar i första försöket. Men ge inte upp, man blir bättre och bättre. Frågor? Kör vi vidare. Blir det inga frågor blir vi klara tidigt och har vi mer tid att kläda med programmen. Så, introduktion till programmen.
Det vi kommer att jobba med, hur många har jobbat i Tinkercad? Är det någon som har gjort det innan så får ni gärna hojta till. Det är ett väldigt enkelt onlineprogram för 3D-modeller. Och det ska ni strax alla få gå in och anmäla er till om ni inte redan har gjort det. Happy 3D är Flashforge-program som gör motsvarande som Tinkercad, men är lite mer begränsat. Tänk att ni ska ändå ladda ner det, för ni gör det nästa gång. Så ska vi titta lite grann på det också. Och sen är det Flashprint som är själva utskriftsprogrammet, det vill säga slicerprogrammet. Den tar då bilden ifrån de andra, slicer ner den i delar och skickar den till en G-code som sen skrivaren kan förstå. Så det är de programmen vi kommer att använda, till att börja med i alla fall. Väldigt enkla, alla kommer kunna detta efter idag. Så vad vi ska ha de andra två gångerna tycker man ju alltid fråga sig, men det kommer alltid upp frågor. Så att låt oss fördjupa oss i alla de här så småningom. Så, då tänkte jag att alla ska få en möjlighet att gå in på Tinkercad och skapa ett konto om ni inte redan har gjort det. Och sen så finns jag här under tiden om ni stöter på frågor. Så tinkercad.com, skapa ett konto, kostar ingenting. Och när ni är klara så kommer ni tillbaka. Och för att ni inte ska tappa allt för mycket tid på det så kan vi väl säga att vi ses här kvart över igen om det är så att ni... Om det är så att ni inte har några frågor, för då finns jag här under tiden. Så att smitta över till Tinkercad och registrera ett konto där lite snabbt. Och så kom tillbaka här så fort som möjligt. Och så kör vi igång igen kvart över. Nej, under tiden svarar jag på frågor. Om det finns några. Om ni redan är klara så får ni gärna hojta till i chatten så vet jag att ni har ett konto där eller inte. Det är ju bra. Jag ser att någon har mejlat mig redan och sagt att de registrerade sig innan. Det är ju bra. Då är det ju snabbt ordnat. Hej, du, jag missade början för jag hade ett möte vid 10:11. Men jag kom in då när ni pratade om de här med mattorna som man kan köpa för att print eller den skulpturen man gör ska fastna. Kan man köpa en sån som passar till vilken printer man har som helst eller är det specifikt till Du kan i princip köpa den till vilken som helst, men det som är viktigt är att du får rätt storlek. För att det är ju så att har du en 15x15 skrivare så ska du ha en liten matta. Har du en 25x25 så får du en lite större, annars täcker den inte. Men det finns ju... Vad sa du? Vad var det mattan hette exakt? Jag kör på något som heter Buildtack, men det finns en uppsjö varianter. Alla har samma funktion. Så att om du går in på 3D Prima till exempel, eller på Kjell & Company eller vad som helst, så har de det. Claes Olsson tror jag också. Ska man Så att, söka efter 3D-printad matta eller? ja, det kan du göra, eller Buildpad kan du, eller något. Bildpärl, Ska se här, jag kanske rent av kan hitta en till er här. Visa. 3D Prima är ju en av många leverantörer ska jag säga då, så att jag inte... Ja, jag jobbar på skola så jag får se lite vad vi om vi får köpa in härifrån eller? Nu ska vi se här. Så, print surface. Jag har kört med limstift, men det blir liksom sådär. Ja, alltså det är ju tyvärr så att det blev ju det. Jag vet inte om du ser min skärm nu. Jo. Ja, här har du en hel hög med varianter. Och det viktiga är ju som sagt att du hittar rätt mått.
235 gånger. Men alla funkar på ungefär samma sätt. Sen finns det de som är magnetiska och det finns de som inte är magnetiska. De magnetiska är ju fördelen att du kan ta loss dem och bända loss dem separat. Va? Det är ju väldigt praktiskt, men det kräver en lite bättre inställning att skriva. Ja. Själv använder jag bara den här bildtack som är uppe till höger som är en, bara en matta som ligger kvar och sen så får jag ta loss det med en spatel. Men det här gör att det fastnar mycket enklare. Sen är det klart att det inte är 100% det heller, för du måste ändå ställa in skrivaren såklart, men det är mycket bättre. Ja. Men känner den av, för om det är en viss tjocklek på den här mattan, känner den av då när man kalibrerar eller? Det beror helt och hållet på vilken skrivare du har, så det måste du ställa in på vissa skrivare, och andra har autosensing. Så det är lite grann beroende på vilken skrivare man har. Den jag har själv har inte autosensing, så då får man ju justera. Och det kan vara lite bökigt. Mm. Och då skulle jag säga att köp du inte magnet, för den är ganska tjock. Okay. Utan då tar man den andra som är väldigt tunn. Den är, ska jag gissa, en halv millimeter. Okej. Så att den är bättre att jobba med då. Mm. Hoppas det kan hjälpa något på vägen. Och är det så att du har ett problem så fråga. För de här tar man till exempel 3D-primer. De finns i Malmö, jag vet inte var du befinner dig. Men det finns ju duktiga sådana här på många ställen i landet. Va? Så att de hjälper en att ta fram något som är vettigt annars. Till just din skrivare. För det är ju, allting är ju väldigt allmänt, men ändå väldigt specifikt, för det är storlekarna som måste passa, annars så, för du får inte ha bubblor i det, då går du åt skogen. Ja. Välj rätt platta, och hittar du en som är rätt för din skrivare så funkar det normalt sett kanon. Ja. Men det här är ett problem annars när det gäller utskrifter, att det inte fastnar. Mycket irriterande. Vi har en Panospace heter den. Inget som jag spontant känner igen. Ja, alltså vi köpte den genom Lekolär. Vi får ju bara köpa in på vissa. Vi har bara avtal med vissa företag. Det är ju ibland ett bekymmer. Det skulle förvåna mig för sig om inte de har det här, för det är en ganska bra grej för dem att ha också. Så att jag tror att du kan beställa det via dem också. Annars så har väldigt många kontorsvaruhus också sådana här, så att det är möjligt att du kan köpa det som kontorsvaru istället. Yeah. Ja. Någon annan som har frågor kanske? Nej. Det är bra. Klockan är inte riktigt kvart över nu, så att vi lugnar oss väl lite så att alla är kvar. Nu ska vi se här. Jag har fått lite frågor här. Så jag ska hoppa till det här. Bra. Ja, och någon som ställer en fråga här om Mac eller PC. Ja, som jag vet så spelar det ingen som helst roll för det här. Brukar funka på båda. Någon av er sitter tydligen i Stockholm, vilket är ju kul. Hoppas ni förstår min skånska. Det är inte samma skrivare, utan det är naturligtvis en annan för att göra det hela lite mer komplicerat. Men de funkar ju på samma sätt. Så att i praktiken har det ingen betydelse, utan det är, ni kan hänga med ändå. Men det är en annan skrivare, så den heter inte Adventure 3 utan den heter någonting annat. Någon undrar var jag föredrar att köpa mina filaments ifrån. Ska jag vilja erkänna att jag har ingen favorit. Jag brukar köpa där jag tycker att det är ett bra pris just nu och där de har en vettig kvalitet, och sen beror det helt och hållet på vad jag ska köpa det till. Det finns både svenska och utländska försäljningskanaler, så det mesta jag har köpt hittills har fungerat bra. Sen har jag hört att det finns billighetsmärken som är riktigt dåliga, och det är klart att det är alltid svårt att veta vilket som är vilket, men
Jag har hittills inte stött på någonting som har varit ett problem. Jag har köpt både billiga och dyra. Nu senast så köpte jag faktiskt, eftersom de rekommenderar det på sidan, så har jag faktiskt köpt den här original Flashforge. Det är ju ingenting som jag själv kan använda, men jag tänkte att vi ska använda den och testa. För er som vill vara med och testa på plats. Dock inte i Stockholm. Jag tänker inte resa till Stockholm denna gången. Kanske en annan gång. Men ni som är i Malmö eller i närheten, ni får vara med och leka lite med den om ni vill. Annars så har jag som sagt köpt det där överallt. 3D Prim är ju nära och bra för vår del. 3D Verkstaden vet jag har också uppe i Stockholmsområdet. Så att, och sen finns det ju på nätet i oändlighet. Så att, man får prova sig fram. Men det är ju viktigt att man hittar material som är gjort för skrivaren. Så att det är viktigare att välja rätt material än att välja kanske rätt tillverkare. Så är min uppfattning. Inte präga ner filament som inte är gjort för skrivaren. Det är inte bra. Själv provar jag att skriva ut trä. Det är ingen hit på min skrivare. Funkar utmärkt på många andra skrivare, men på min fastnar det direkt. Och blir jättebesvärligt att rengöra. Tyvärr, annars har det varit kul att kunna skriva ut träfigurer. Jaha, nu är klockan kvart över och förhoppningsvis har de flesta av er nu reggat ett konto. Någon har frågat om man ska registrera sig som student eller personal. Jag har kört personal, för då kan du vara med framöver. Och det kostar som sagt ingenting än så länge i alla fall. Det kan man aldrig veta så småningom vad som händer. Men Tinkercad har ju varit gratis ett tag nu, så att, det är ju praktiskt. Happy 3D är också gratis, och det ska vi ladda ner till nästa gång. Jaha, ska vi köra vidare då så att vi inte försjunker allt för mycket. Jag tänkte just uppdrag till nästa gång, för er som vill vara med nästa gång också. Ladda ner och installera Happy 3D och Flashprint på era datorer. Se till att registrera er på Thingiverse, det är alltid bra, och på Kult. Där kan man hitta färdiga modeller. Alltid bra att hänga med och testa. Sen tänkte jag också att vi ska göra en liten övning här. Att, eftersom det finns så många sajter ute, så tänkte jag att vi kan ju hjälpa oss åt och se om vi kan hitta fler sajter som är kul. Så att ni som har lust och ork, gå ut och leta sajter. Kom med förslag. Så kan vi väl se om vi kan hitta lite, en lista till oss alla så småningom. Jag har några stycken och ni kommer säkert på många, många fler. Viktigt att veta då, är det gratis eller kostar det? Vilka format erbjuder de? Och om det är något annat man ska tänka på med just den sajten. Så det kan vi väl hjälpas åt med till nästa gång, tycker jag. Och se om vi kan få upp en lista på vettiga sajter med färdiga 3D-modeller av olika slag. Och ni ser ju på Thingiverse och Kult ungefär hur det funkar. Om ni inte har varit inne på det innan. Så, Tinkercad. Några av er har säkert ritat något. Det var inte tanken att ni skulle ha gjort det, men det har ni säkert gjort ändå, några av er. Och därför kan det bli lite repetition. Nu får ni stå ut med. Ser alla min Tinkercad-yta nu? Eller ser ni bara presentationen? Jag fick två... Vi ser Tinkercad. Ja. Nu kommer jag vara så fräck så att jag, det sa jag redan i början, men någon har tillkommit sedan dess, så att jag kommer nu att jag har flera skärmar framför mig och bara kamera i en. Så att nu kommer jag vara lite otrevlig och istället titta på en annat håll så att ni får stå ut med det. Om ni nu har med bilden. Det här är det man kommer in till när man startar Tinkercad och väljer att skapa någonting. Då kommer man in i ett så här workplane. Vad gör man här? Jo, här kan du då skapa din figur. Och genom att scrolla med ditt scrollhjul på musen så kan du förstora och förminska detta. Det här är då ytan som vi kan skriva ut på. På den ytan kan vi sedan lyfta ut figurer som vi har till höger. De här figurerna finns då i en väldig massa varianter. Text, karaktärer, bilder,
Smithsonians arkiv finns här och man kan plocka ut en massa konstiga saker från dem. Man kan skapa connections, olika skruvar och muttrar och allt vad det nu är. Mycket finns här. Finns här allt? Oh, nej. Kan man ibland reta sig på det? Ja, absolut. Det är jätteproblem. Så vissa saker måste man helt enkelt skapa från grunden. Fördelen är att med basic shapes så har man ju de flesta grundmaterialen att jobba med. Så att låt oss säga att vi ska skapa en litet pensel till exempel här. Så drar jag helt enkelt cylindern rakt in på min workplane. Klickar jag sedan på den här lilla vita förkanten så ser jag vilka mått jag får på den. Den ställer in det automatiskt. Men det är inte alltid jag vill ha 20x20 kanske. Utan då kan jag antingen klicka på den och skriva 25. Då blir den inte rund längre. Då får jag gå in på nästa och skriva 25 också. Lite bökigt om man ska vara duktig på att rita. Då vill man kanske istället bara dra den. Och då drar jag den fritt om jag vill. Vill jag ha den rund så kan det ibland vara en fördel att skriva in det för att inte riskera att man missar någon. Jag kan sedan flytta den här dit jag vill, hur som helst, vilket är ju bra. Men vill jag ha den högre så kan jag ta fyrkanten i mitten, höja upp den. Jag kan också göra den mindre naturligtvis. Allt här, hur enkelt som helst. Som ni ser så är den inte riktigt rund. Den kan inte bli riktigt rund heller tyvärr. Eftersom det är en begränsning som vi har i programvaran och också i de flesta skrivare. Däremot kan vi ändra här ute under shapes hur många sidor vi vill att den ska ha. Sätter vi då 64 sidor så ser ni att den blir ganska mycket rundare i sin form. Och när den blir utskriven så kommer den uppfattas som i huvudsak rund. Segments kan man dela upp den också i ett antal segment och då blir den ännu bättre. Bevel. Om ni tittar på den nu så ser ni att den blir lite rundare. Det kan vara. Nackdelen är att den blir rund både upp och ner. Det är inte alltid man vill det. Så att det får ni tänka på om ni vill jobba med det. Det vi också kan göra väldigt enkelt det är att om vi då tar in till höger så finns det en cylinder som är lite skuggad. Ni ser jag håller muspekaren över den nu och så drar jag in den och så lägger jag den här sidan upp. Ser likadant ut, fast en annan färg. Men om ni tittar i den här rutan då så ser ni att istället för att den solida är inringad så är det istället hål som är inringat. Det vill säga att det här är ett tomrum. Och den kan vi då dra in i den andra. Om vi vill ta bort en bit av den. Nu gör jag den lite högre för att vi ska se den ovanifrån. Jag kan, precis som jag gjorde med den andra, klicka, ändra storleken till 35. Tar jag sedan tab på tangentbordet så kan jag skriva in 35 på den andra också. Och sen så kan jag justera den. Här är många som tänker att ja, men det är ett smärre problem att få den till att bli centrerad. Och det där kan jag säga att som nybörjare så satt jag väldigt mycket och jobbade med det. Men det finns numera en funktion för det. Den sitter här uppe. Och då får jag fram var jag vill centrera. Om jag vill centrera i mitten på det hållet. Den var redan centrerad i mitten på det hållet. Och sen kan man centrera den i mitten på alla möjliga håll. Och då ser vi att nu har vi skapat en rundning med ett hål i mitten. Vänder vi plane så ser vi att det är hål rakt igenom. Det kanske inte vad vi hade tänkt oss. Utan vi tänkte att vi skulle kanske ha det här som ett pensel. Då vill vi ha den lite högre. Vi vill ha den kanske 45. Men det försvann ju hålet. Ligger där under. Antingen kan jag klicka på det härifrån. Gå runt. Och dra upp det. Jag skulle också kunna sagt att ja, men jag vill inte ha den döljden. Då kan jag ta bort
och dölja den biten som är runt om. Och så kan jag höja upp denna till 455. Och sen så kan jag visa alla igen genom att show all där uppe. Så. När jag har bilden så här så kan man ju fundera på, men kan jag skriva ut tomrum där uppe? Ja, det blir ju inget tomrum såklart. Utan den slutar ju skriva när materialet är. Så att om du gör den här aldrig så hög har ingen betydelse. Därmed så vill vi inte ha hål i botten på ett pennställ. Utan istället så vill vi ju se till så att vi kan lyfta upp den här en bit ifrån marken. Och det gör man med den här lilla struten. Och då ser ni längst ner så kommer det 1, 2, 3, 4, 5 millimeter. Så att vi lyfter upp den 2 millimeter från marken. Så. Och då kan vi se, om vi tittar noga, att den ligger ovanför. Och när vi tittar i botten så är det inte längre ett hål. Hur kan vi nu säga att det här blir bra? Jo, om vi grupperar, vilket vi kan göra med den symbolen här uppe som heter group. Så. Och då ser vi att då fick vi en cylinder med en botten och ett hål i. Tämligen simpelt, kan man tycka. Det här kan man ju då naturligtvis göra med allt möjligt. Man kan göra det med fyrkanter, med sfärer, med allt. Men jag tänkte att ni ska få liksom chans att prova det här bara för att vi ska försöka vara lite pedagogiska här. Så att prova att göra det här lite snabbt. Jag tror att ni behöver ungefär 10 minuter. Så att logga in nu på Tinkercad och så prova och göra ett pennställ och misslyckas ni så bara finns jag här och försöker guida er. Och är det så att ni blir klara så kan ni bara se till så kör vi vidare. Är det okej? Okay? Där det här året också skulle jag säga, det är e-signaturer där kommunen gör. Det var någon som hade råkat trycka på fel knapp tror jag. Så det var inte jag som höll på med e-signatur. Då konstaterar vi väl att så enkelt är det att göra en enkel figur i det här. Och vill man då exportera den här så kan man göra det. Och då kommer den se ut precis som vi har ritat den såklart. Och export finns uppe i högra hörnet. Och då skickar man ut den som en så kallad STL-fil. Och den ska vi sedan i nästa omgång gå över och skapa i skrivarprogrammet och slicea upp och sedan så går den att skriva ut som den är. Men jag tänkte vi skulle öva lite mer på det här och visa lite mer funktioner här så att vi tar bort den. Bara för att ni ska få en uppfattning om vad man kan och inte kan göra på väldigt enkel och basic nivå. Om vi drar ut en
figur här och så kan vi säga att jag vill ha den 160 bred. Så, och 85 djup. Då har vi ett hänseende vi måste ta. Och det är att 160 är då bredare än till exempel skrivaren på Go to Team Malmö kan skriva ut. Så det här går alltså då inte att skriva ut i Malmö. Jag kan skriva ut den på min skrivare för den har 250. Några av er har andra skrivare som kanske också klarar mellan 20 och 25, kanske ända upp till 30. Men om jag behöver skriva ut den här då, vad gör jag då? Ja, antingen får jag dela upp den. Det är aldrig bra. Eller så får jag helt enkelt förminska den och säga att jag kan skriva ut mer än 150. Och då är det ju löst. Sen går det naturligtvis att om man skickar ut den som en STL-fil så kan man få den utskriven på nätet i alla möjliga varianter av firmor som bara gör det. Så att om det är så att ni fastnar liksom för att ni vill göra produkter som inte er skrivare klarar av eller som går till tiden inte klarar av så är det inte hela världen för det går att skicka den via nätet till någon utskriftsfirma som fixar det här på någon dag och så får ni tillbaka utskriften och det kostar inte så vansinnigt mycket. Jag brukar säga att en normal utskrift kostar runt en hundring. Så det är liksom inga jättepengar om det skulle vara så att ni känner att jag måste göra det här för att kunna komplettera mina andra utskrifter. Så är det väl bara. Om vi då ska lägga till i den här lite rutor kanske. Vi kan ju visa hur det ser ut. Kan jag då ha någon begränsning i hur mycket material jag behöver här i kanterna? Ja, det är ju skrivaren som avgör det egentligen. Men här i skriften så kan vi ju egentligen styra det genom att lägga in ett exakt mått. Jag kan lägga 20,9 och då kommer den ännu närmare. Men tänk på att alla skrivare klarar inte av det här. Så att det får man helt enkelt prova sig fram på hur skrivaren klarar av att hantera de här komma någonting millimeterna. De flesta klarar 0,1 millimeter, men långt ifrån alla skulle jag säga. Och det är inte alltid det blir jättebra. Så att här får ni prova er fram, för här kan vi inte säga att det är så eller inte är så, utan det är liksom en trial and error som gäller. Så prova gärna liksom att skriva ut på lite olika stilar och mått. Bottenplattan, ja, normalt sett så kan du dels skriva den här genom att höja upp den som vi gjorde precis och få en bottenplatta. Gör du bara en fyrkant som den här, nu tar vi bort den. Om vi ska skriva ut den här, som den andra, fast lite mindre, så. Den här plattan skulle vi kunna skriva ut, eller boxen, eller vad vi nu ska kalla den. Som den är. Det kommer ta väldigt mycket material. Och kanske helt meningslöst. För att det vi vill ha i formen. Då skulle vi kunna se till skrivaren. Att istället för att vi nu gör den ihålig. Så kan vi göra det i skrivarprogrammet också. Då sätter man no fill där. Alternativet är att vi helt enkelt skapar en platta till. Där den är ihålig med samma mått som vi har här. Det kan ju ibland kännas tryggare att göra det så att man vet att man verkligen har liksom åstadkommit rätt format. Och så vet man att när jag skriver ut den så är den ihålig. Men det går att ställa in även i skrivaren som sagt. Men vad händer då om vi gör den så här ihålig? Som jag sa innan så kan du inte skriva ut i tomma intet. Då kommer man antingen att få en böj här som kommer att sacka på mitten om man inte har en väldigt, väldigt bra inställd skrivare och lite tur skulle man säga. Det man då kan se till skrivaren också, oavsett om man har hålrum eller inte i sin design, det är att jag vill ha stöttor inne i, raft inne i. Och då kan man välja om man vill ha 15%, 30%, 50%, 80% eller hur mycket
stöd man vill ha inne i den. Jag rekommenderar er att om ni inte absolut behöver ha hålrum som är liksom helt tomma, kör i alla fall 20% fyll, gärna 25, så att ni får en stabil grund att bygga på. För det sparar man oerhört mycket på i liksom bearbetningen så småningom. Det tar längre tid att skriva ut, men det blir väldigt mycket snyggare. Så att gör det, det är absolut det bästa. Något man också ska tänka på då, det är ju att när vi då, vi ska göra en annan bild här, ska jag bara visa er på någonting som någon bad mig göra en gång. Om vi tar en cirkel så finns det en liten funktion här uppe som heter copy. Så kopierar vi den och så klistrar vi in den igen. Så. Var det någon som ville ha till en gardinstång? Någonting som ser ut ungefär så här. Nu gör det större för att ni ska förstå. Så. Och så sätter vi den centrerat och centrerat. Och sen så vill vi ha en pelare i mitten. Då drar vi den så. Och så väljer vi att markera alla. Och så centrera. Och så centrerar vi alla i mitten. Och i mitten. Så. Nu ser jag en liten hantel av det. Va? Den är ju jättebra. Den kan man hänga gardiner på tydligen. Någon som kan komma på problemet med den här? När jag ska skriva ut den. Den kan inte skriva ut den översta delen, för den är ju i, där är ju tomt. Precis. Vad gör jag då? Man kan väl köpa någon sån här, visst finns det någon filament som man, eller du pratade om det kanske, någon filament som man tar bort sen. Kan man göra? Man skriver upp en liten delar och limmar fast den med superlim eller något. Ja, det är faktiskt inte så dumt tänkt. Va? För att det är liksom, man får inte vara dumare än att man gör det så enkelt som möjligt. Va? Och ibland är det det absolut enklaste. Jag skulle också kunna göra som så. Att jag lägger den där. Det hjälper inte riktigt. För att jag har ju fortfarande tomt här i mitten. Men om jag då sätter en liten raft där. Som stödjer den biten där. Så skulle jag ju sen kunna pilla bort den. Och slipa den. Det kan jag göra på andra hållet också. Jag kan ju sätta en raft runt här med ett zigzagmönster här som håller uppe den här biten. Problemet är att det är inte så snyggt och det blir lite ojämnt. Och då är det bättre egentligen att lägga den på det hållet och sätta en liten här i mitten som stöttar den här lite mindre. Det går bra om biten inte är som den var 3-4 mm, för då är det fullständigt hopplöst att få det här att bli bra, kan jag säga. Men om den är en centimeter, då går det alldeles utmärkt. Men det är nackdelar med den här additativa processen, att man lägger på hela tiden i varje skikt. Att här får vi ett problem. Det vi skulle kunna ändra här, det är om denna översta delen, nu funkar inte det i den här eftersom den kräver att den är fyrkantig. Man skulle kunna gjort den med en vinkel. Om det är okej, då funkar det. Så att du gör en strut här istället. Men det går alltså inte att göra den här som den är. Utan då måste man antingen, som jag tror det var Silvia som sa, att man får antingen lägga sån här filament som man kan ta bort emellan, eller så får man helt enkelt lägga en raft och så får man fila bort den eller skära bort den. Och det är lite bökigt. Men det är viktigt att känna till när vi liksom ska skapa produkter att det här är ett bekymmer som vi kommer att möta hela tiden. Och det löser man antingen då genom att skaffa en pulverskrivare då, som inte har haft problem med det här, för att då har man pulver runt om här så bara fyller man på. Eller så får man helt enkelt leva med det, att man får designa det som det är. Att limma ihop är inte så dumt. Det funkar faktiskt förvånansvärt bra. Man kan också skruva ihop det, man kan göra allt möjligt. Man kan ju också göra en
en koppling här så att man trycker ihop det. Det är ju fantasin som sätter gränserna på hur man löser de här problemen. Men det är viktigt att känna till så att ni inte liksom fastnar i det här. För det här är ju värdelöst. Om ni börjar skriva ut den här så får ni en trasselsudd med liksom hemma. Klassiskt problem. Frågor på det? Nej. Bra. Bara för att ni ska bli lite mer familjära med den här modellen också, så är det så att ute till vänster här så finns det ett litet hus. Den skickar hem dig till utgångsläget om du virrar runt dig och börjar zooma in i de här modellerna. För man kan nämligen zooma ända in i modellen. Och ibland så tänker man var är jag någonstans. Och då går det alltid att trycka på huset där. Och den här kuben ovanför, där kan du välja vilken vy du vill ha. Precis som att du kan trycka på topp. Då kommer du alltid hamna överst. Trycker du på huset så kommer du alltid tillbaka till utgångsläget. Det kan vara bra att tänka på. Nu är det någon som ställer en fråga här som är ganska smart. Varnar slicerprogrammet för problemet med modellen? Nej. Det gör det inte. Normalt sett. Inte de jag har sett i alla fall. Däremot så är det som så att om jag väljer i slicerprogrammet att lägga till stötter. Då kommer de lägga till stötter här emellan. Men då är det som så att de här måste ju bort sen. Och det är ibland ett smärre problem. Så att det smartaste är att vända den som jag ser det, skriva ut den så att du har så lite stötter som möjligt. För då har du större chans att få det snyggt. Zoom, plus och minus. Och sen så kan man ställa om det här också så man får en 2D-vy också, vilket jag aldrig har förstått när det skulle vara för vits med det. Så att det kan ni bortse från. Men det viktiga är att om ni inte hittar rätt eller ni går vilse i den här eller tycker att den bråkar med er, tryck på huset så är ni tillbaka där ni var från början. Export. Om vi vill exportera den här så får ni upp frågor. Vad vill ni exportera till? Och då är det download som gäller, inte kör det 3D-print direkt för det är bara dumt. Och välj STL. Det är den som alla i princip använder. Absolut enklaste att utgå från. Och ni ser här att det går även att köra ut lasercutting på den här Tinkercad. Och det är det som vi kallar för CNC tidigare. Går inte att använda de här parallellt alltså samtidigt. Så det är de här man väljer på för 3D. Objekt eller STL. STL är det vanligaste tycker jag. Det är det man nästan alltid stöter på. Och det är lätt att använda. Så då bara väljer man det och sen sparar man ner filen. Jag funderade på om vi skulle låta er öva lite mer på det här. Men jag tror att ni har greppat det här och kan istället öva till nästa gång. Därmed så tänkte jag att den här grejen. Här får man också fundera. Kan man göra den här? Hur gör man den? Det här är ju till för att klämma ett glas emellan. Och ska sitta på väggen. Och ni ser ju här att även de har ju fuskat och gjort den i flera delar. Fast den är i metall. Men det är klart att det här går att göra. Det är bara att man får tänka lite på vad man ska göra för delar och hur man ska skruva ihop den. Det är inte alltid man kan göra dem på samma sätt som de produceras i industrin. Utan man får kanske fundera lite grann själv på var ska jag ha de här hålen? Hur ska de sitta ihop? Kan jag måtta dem på ett annat sätt och så vidare? Så att det gäller ju att vara lite klurig och det mesta går att göra. Men det går ju inte att få den här fria ytan emellan två ytor. Utan dela dem då. Lägg dem sidan av varandra och hitta på ett fiffigt sätt att sätta ihop dem. Det är det absolut enklaste i början i alla fall. Att lägga till den här bortsköljningsbara filamentet. Det är lite överkurs. Nu har vi 10 minuter kvar innan jag tänkte att vi skulle pausa för idag.
Jag lägger upp den här nu, adressen. Ni får gärna mejla mig. Jag finns tillgänglig på den här adressen. Ni kan också adda mig på LinkedIn eller så om ni vill ha kontakt. Så ordnar jag det. Är det några frågor så tar vi det nu. Annars så tänkte jag så bara snabbt visa om man importerar till den andra programvaran också. Men jag tar gärna frågor om det är så att ni har. Man blir ju lite orolig att man har varit övertydlig, men det är väl ingen. Det kan också vara så att ni inte vill fråga. Men jag hoppas i alla fall att ni har fått med er någonting här. Vi ska se om vi kan få igång FlashForge-programmet. Då ska vi se, om jag kan få upp det igen här. Hoppas jag ni ser mig där, för jag ser tyvärr inte er längre, men det går väl bra ändå. Ni får gärna hojta till om ni ser mig där. Då ska vi se. Så. Det här är då programvaran till just den skrivaren. Om ni har en annan skrivare så ser det lite annorlunda ut, men egentligen är det ju samma sak allting. Så det är inte någon stor skillnad. Jag tänkte vi skulle bara väldigt snabbt titta på ett tredje objekt. Ska vi se här om vi har några. Här har vi till exempel en SDL-fil som heter Eiffel Tower. Jag har inte provat att öppna den här tidigare, så vi får se om det funkar. Det den gör nu är att den laddar då in informationen från filen som vi har skapat exempelvis i Tinkercad, Happy 3D, eller som vi har snutt då, som i det här fallet så har jag snutt den här från Thingiverse, vilket jag kanske inte ska säga att jag har snutt den, för det är ju tillåtet att ta dem därifrån. Gratis. Den står att den var tvungen att reparera den här filen. Varför det? Ja, förmodligen är det som så, nu vet jag inte, men det är antagligen så att den var alldeles för stor. Alltså den var för hög, skulle jag gissa. Så att då har den fixat till det. Då kan vi se att så här har vi byggt den. Och vad är problemet med den? Jo, här skriver vi ju verkligen i tomma intet. Och det vet vi att det går inte. Så hur ska vi då lösa det? Det här kan man då lägga till supports. Och då kan den lägga till olika former av support. Och sen bygger den då det här så att det funkar någorlunda. Och vi kan göra auto. Det tar lite tid oftast, och det är inte alltid det blir 100, men ofta. Nackdelen är ju då när vi bygger i tomma intet att det är väldigt svårt att rengöra den efteråt från allt det här som blir addat. Men ibland har man inget val. Man skulle ju kunna skriva ut den i delar och klistra ihop den, eller skriva ut den i delar och montera den som ett mekano. Men det är inte det man vill oftast, utan man vill ju ha den färdig. Vi får se om den klarar av att göra detta. Så. Och då ser ni att det blir ganska mycket det här. Här har vi då ytor under till. Som den då har lagt till. Det blåa är det som ligger mot byggytan. Det vill säga basplattan. Och sen bygger den små träd upp här för att stötta på olika platser. Allt det här måste vi ju sen ta bort. Hade vi skrivit ut det här med ett filament som så att säga gick att skölja bort, så hade det inte varit något problem. Men
Skriver in det med en PLA så måste vi alltså fila bort eller skära bort på något sätt. Och det kan bli rätt så mäckigt, men det är enda sättet att göra det som jag har kommit på i alla fall. Men det är ju ganska praktiskt att den hjälper en med detta automatiskt från det här programmet. Tar man Mankati då som jag använder, som jag vet är ganska vanligt för Ultimate och Maker och andra också, att de har inte riktigt samma funktion som här, men något motsvarande. Sen kan man också själv välja att bara adda, liksom, lägg till 10% support på alla ytor som hänger mer än ett visst antal grader. Och där får man också prova sig fram lite grann på vad skrivarna pallar med. För ju mindre du har, ju instabilare blir det. Men å andra sidan så blir det mindre att rengöra. Jag skrev ut en applikation för att göra om min mobiltelefon till en scanner. Alltså en 3D-scanner. Funkar ganska bra faktiskt. Så det kan ni prova när ni har tillfälle att göra om den till en 3D-scanner. Men då var det ett litet tillbehör man skulle skriva ut också. Och sätta på telefonen med en liten spegel. Så det var jätteavancerat och kul. Problemet var att den skrev i tomma intet. Och då var man tvungen att lägga in de här stöden. Och det var så dåligt gjort i grunden så att man kom liksom inte åt att ta bort de här. Och då kunde man heller inte få in spegeln. Man kunde definitivt inte sätta dem på telefonen. Så att, idén var jättebra. Och kanske var det så att filen också var lite gjord för att den skulle vara bökig att använda. Eftersom man också kunde köpa den här som färdig pryl av det här företaget. Så jag vet inte om det var det som var syftet. Men man får vara lite försiktig. Nu gick det ju rita om den så det var inte så svårt att göra en egen. Men det är fortfarande det att man får tänka efter lite. Det tog många timmar att skriva ut den där helt i onödan kan jag säga. Och det är också något vi ska avsluta med, att det här tar tid. När vi sen är klara med den här och vi ska skriva ut den, så är frågan hur lång tid tar det att skriva ut den här? Ja, det tar rätt lång tid och det måste man veta. Du kan inte skriva ut en sån här på en timme, utan det tar kanske 10 timmar beroende på vilken kvalitet du vill ha. Men å andra sidan sköter du sig själv, så att det är väldigt praktiskt. Och själv kan jag inte, trots att jag har varit på med det här i många, många år, så kan jag fortfarande inte låta bli att tycka att det är väldigt fascinerande att se hur den bygger lager på lager på lager. Så att jag hoppas att ni provar det, och har ni inte en skrivare själv så hoppas jag att ni är med och provar det i Malmö vid något tillfälle, så att vi kan liksom se att det verkligen, hur det funkar. Jag tycker det är oerhört fascinerande att se, och man blir liksom inte trött på att det här går att göra. Men nu är det 2 minuter innan klockan är 12, och jag hoppas att vi har gått igenom någonting som har varit matnyttigt för er. Och är det så att ni har några kommentarer får ni gärna mejla mig, som sagt. Det hade varit trevligt att veta vad ni tycker. Även om ni tycker att det är något som behöver förbättras, så säg det. Så hoppas jag att vi nästa gång kan gå in mer i detalj på hur man tar färdiga utskrifter. Hur vi skapar mer material av det här. Så får vi väl se om ni så småningom blir lika bitna som många av oss andra är. Och sen ska man komma ihåg också att det här är en community som är världsomspännande. Har ni problem, googla det. Det finns tusentals människor som sitter och svarar på frågor och hjälper till och allt vad det är. Och har ni köpt en skrivare själv som ni är osäkra på, bara googla det med det namnet, så finns det säkert 100 stycken som just nu tycker att det är jättekul att hjälpa er. Det är en stor fördel med den här community, måste jag säga. Jag tror ju för sig att ni inte kommer behöva så mycket hjälp, men i början kan det vara bra. Ja, det var det hela. Och för er som är intresserade så fortsätter vi och jobbar oss igenom lite material och lite utskrifter och lite annat på onsdag, som sagt. Därmed tackar jag för mig.